1532 eller 1450 i röd och 1448 i guld. Priset på meloner är 12 kilo per 12 kronor per kilo. Kilogram där. Hur mycket kostar en melon som väger 2 kilo? Så om vi har aderna då. Det här är tillämpningar. Så vi ska titta. Vi låtsas att vi går och köper 2 kilo. Som kostar 12 kronor per kilogram. Så har vi 24 kronor. B. 3 kilogram. Så 3 kilogram multiplicerar med 12 kronor per kilogram. Och då har vi 36 kronor. C. 0,5 kilogram. Det var en liten. Och det kostar kronor, 12 kronor per kilogram fortfarande. Så har vi 6 kronor. D. 1,5 kilogram. Det blir så här 12 kronor per kilogram. Då har vi 12 och plus 6 då. Då har vi 18 kronor.